Är du med? Jag är med. I vilken stad är jag född? Född? Karlstad? Nej. Jag är faktiskt född i Varberg. Jag har ingen aning om. Kan jag ta ledningen? Vilket datum fyller jag år? Oh. Kan du inte det? Nej, det kan jag inte, men jag gissar på att det är i mars. Januari. Det var. 31 januari. Ja. Min näsa är inte den vackraste. Hur många gånger har jag brutit den? Du har fått en puck där av Peter Andersson. Två så. Brutit näsan har jag bara gjort en gång. Men jag har krosskada och benskada. Så att tre då. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Som junior spelade jag i Frölunda. Hur många JSM-guld vann jag? Oj. Jag tror att du vann 4. 5. Vad nära. Jag tänker bara på att du spelar inte. Jag har aldrig spelat dubbelt. Ja, han var ju. Vilket datum fyller jag år? Kan du inte det? Du fyllt ganska nyligen. Nu. Jag måste ha datum också. Månad, vecka. Säg en mars. Säg en 15 mars. 15 februari. Nej, fan. Inte bra, du. Nej. Okej. 2004-2005 spelade junior-VM. I vilket land spelades turneringen? Kanada. USA. Och nära. Det är 55. Jag har representerat 8 klubbar i Sverige. Vilka? Örebro, Leksand, Arboga, Färjestad, vad hette de nu? Har ju Färjestads lag där. Vilka var det nu då? Oh, det är 4. Du har ju Växjö har vi. Så 2 till. Det är 7 lag. Nej, 8. Ja, 8 till. 3 till då. Vad heter de där då? Många, vet du. Det är inte bra, alltså. Det är inte bra. Fan, vad är det mer då? Vad är det mer? Vad fan heter det laget där då? Det var ju Karlskoga. På Fors? Ja, på Fors. Har du två kvar? Högt upp där. Inte många. Måste ju ta den här alltså. Fan. Växjö gick det någonstans där. Ah! Oh. Klocka på det snart, va? Ja, men vad fan, jag måste ju ha den. Jag kan inte de två sista. Alltså. Nej, jag tror att det blir lite svårt. Det är Färjestad, sen var det Skåre, sen är det Bofors, Skåre. Sen är det Arboga, sen är det Växjö, Leksand, Huddinge. Huddinge var det. Örebro. Så att, ja. Ja, jag nästan hade fått ett halvt poäng. Men... 0-0 fortfarande. Ja.
2003 gick jag i draften till vilket lag? Åh, det här ska jag kunna. Länge sedan. Ja, jag vet. Det här ska du ta, Vajna. Ja, det ska jag. Det här har vi pratat om. Gick det till samma? Jag säger St. Louis. Edmonton. Det var det! Det valde på dem två! Jag vet att det var tillsammans som någon, antingen det är Hella som har St. Louis och Moa. Moa och Edmonton, jag visste att det var... Jag och Moa samma. Fan, ingen har vi alltså. Vi känner inte varandra, du. Nej. Okej, sista. Hur... Jaha, vem är det som har gjort de här frågorna? Ja. Hur många säsonger har jag spelat i Örebro om man räknar med säsongen som kommer? Min sjunde. Åtta. Nionde. Ja, men den som har skrivit rätt svar är 10 säsonger, så att det var ju helt fel. Det är 9. Det blir 9:e säsongen. Då är det rätt. Yes. Ah, matchboll! Matchboll! Oj. Till skillnad mot dig har jag varit assisterande lagkapten i Örebro. Vilken säsong var jag det? Eller vilket år alltså? Ja, årtal. Alltså säsongsårtal. Ja, jag vet. Jag tror att det är säsongen när vi gick upp. Här för mig att du var assisterande kapten. Och det blir alltså... När gick vi upp då? 5 år. Kan man inte bara räcka med att svara på en säsong när vi gick upp? Ja, men det är inte rätt säsong. Nej, det vet jag inte. Du är... Du kan inte. 2015-16. 2 år sedan. Ja, 3 år sedan. Ja. Ja, jag får känna mig besegrad. Winner! Grattis. Tack. Fan, vi kunde inte så mycket om varandra. Nej, du.